Ja, då står vi här med Jon Steinar Vangen från Norwegian Outfitters och Björnhundar. Och det vi gör är att vi står och lyssnar på skönsång, eller hur? Mm. Ja. Vill du berätta snabbt vad som har hänt här på förmiddagen morgon, Christian? Ja, vi hörde, fick telefon om Synobs. Men det var en kompis, så det var han som startade med sina hundar. Och det visar sig att denna björn är ganska sint. Han råler och härjer bort det här så det dundrar i myra. Så han klarte att få skrämt under de första hundarna. Så de gav sig, så har vi begynt med nya hundar och de håller på fortsatt. Så. Det är ganska brutalt, vi är väl 270 meter bort ungefär. Ja. Björnen rört till här förut, så ja, får man inte gåshud av det här, då vet jag inte riktigt. Det var nästan så det skakade i marken här på myren. Det var jättehäftigt. Jag byter kameravinklet, får ni se hur det ser ut åt andra hållet. Nu ska vi försöka smyga in här, vi väntar två kompisar här, varav en ska få agera skytt. Han har inte skjutit björn förut, så nej, ja, det här blir sjukt häftigt. Jag hoppas att de kommer fram ganska snabbt, för det börjar bli varmt här på myren. Jag vill inte att hundarna ska behöva jobba för länge, de sliter ganska hårt här. Så. Nej, nu håller vi tummarna, eller? Mm, härligt. Du är nere först. Jag går först. Men försvara mig då. Var det utladdning? Åh! Gratulerer! Tusen takk! Gratis! Fy faen for utladdelse! Ja! Ja, bra sånn! Heldig! Ja, nå gikk det jo. Nå måtte det gå. Fantastisk håndjobb! Kom til pappa! Ha det gøtt! Åh! Endelig, eller? Fikk den vist om kan? Og bare ligger i senga min natt. Ja, fy faen, ja. Fin en bjørn, da. Der er patronen før, så det er ikke... Fy faen, flinke de her. Ah, fin, Alba! Ah! Kom! Kom, flinke jente, ja. Ah, kom, ha, fin jente! Eisen, ja. Det redder det sant, du. Ja, fy faen, fy flinke. Tänk bara att jag gör det här i samma sätt.
ska vi filma när Jon Steiner äter korv här. Ändå borde gjort det en som har gått och äta här. Här har man gjort sig till och fixat Johnnys senap och ketchup på två och vanligt på. Och så går han och... Ja, jag vet inte riktigt vad du har slickat av hela korven. Ja, jag tänkte vi kan filma lite när Jon Steiner äter. Så kan vi sälja den här filmen till tyskarna för de gillar mycket crazy shit här. Vad säger du? Var det bra? Typisk svensk. Mm, nu slinker ner.